Det är klart att man skulle se helt lagt det här, men det är inga problem.
det bra då? Ja, det är inte det. Och kan man skriva så att jag tror att det är det finns föreningar som sysslar med det. Jag har också Hur var det bäst att få? Jag mötte plötsligt.